fuck? Yo, I do. I guess they're not. Oh, have you seen? Oh, I moved to the point. Oh man. That's like a highway or something. Enter, come on, man. Pro held. Smoke fire. Alltså han sitter och bara håller och håller och håller. Alltså jag blir trött på honom. Mitt garage. Smokar här. Smok i mitten. Men, nej, nej. Timingen. Aldrig. En sätta. Ja. Inte sätta två. Nej. En highway scope. Nej. Atta bil. Ja. 19 sekunder. Är det någon som stackar mig där eller? Nej. Jo, timingen på hand. Ja, nej, men jag fattar inte det. Det är, ja. En i dinken, toxic. Det är mitt. En till. Wow, alltså det... Bra, han är rätt, tack. Nu på mitten. Fork. Oh man. Jobbat under Nito. Snyggt att du väntade. Lite stolt över det bra. Nej, jag tänkte du skulle vara det. Men jag såg din trigger disciplin där. Riktigt smart att vänta ut på att han ska börja panta så att han blir liksom... Han blir exposed. Va? Jag menar att han blir sårbar. Han kan inte bara släppa och skjuta utan... Du kan råka whiffa ett skott och sen ändå vem som räddar det. Ja. Fuck, han var ute med. En del och B-flashar. Han var mitten förut. Och han har bomb. Kommer det powerway nu? Helvete. Den här skotten bara sitter. Stackare. Asså, det är så jobbigt. Jag var tvungen att prova den när jag verkligen inte. Fy fan, vad äckligt. Vad ska han göra liksom? Inte så han kan gå ut och clear hela dig liksom. Boosta mig nu. Ja. Fucking hell. Sof, du vet vart du ska stå. Bra. Prövar jag att köra efter den här nu också. Jajamän! Socker, socker! Åh, vi är jobbiga! Main, main. Kom ut! Jävla det där är inte okej alltså. Det är inte okej överhuvudtaget man. En A-main. Ja, det kommer upp en A. Okay. Ah, det är två redan. Ha. Han är på A ju. Jaha. Han står sig. Oj. Alltså. Nej. Det där är inte okej alltså. Inte, han har inte en chans han som står där. Herre, alltså. Kul att testa. Funkar så jävla bra, ingen var ju beredd på. Gud. Ska du skicka din lista eller?
vad du nämnde mig nu då. Har du vunnit den? han tyckte det var roligt i alla fall. Giving the tactics. Ja, kolla, du behöver inte ens komma, jag har dem. Vad säger du? Ja. Men nu ringer den jäveln också. Vad var det där för skott? Oj. Då kom han ner precis när jag tittade. Åh! What? Jajamän. Jag har smått en kyrka, tänker jag. CT. CT. Kyrka. Alltså ni två är ju störda ju. Fy fan vad skott gjorde. Vad hände den runden egentligen? Ta någon den. Jag vill inte ha den. Felkeboy kanske vill ha. Åh, vilket gott skott alltså. Ja, nu är det gott va? Ja. Men mina då? Finns mina då? Ja, men det var också fint. Titta inte, hur du tittar. Fy fan, jag missade. Jag är som en liten leksak för dem. Nej, 50 HP. Alla är där. Lång. Är han på lång? Nej, lång. Är han på lång eller kort? Ja, lång. Han är död. Det var jag som alltså, hörde vi... som en potatis där. AVP ligger där, du ser honom. Ja, ser du. Det där gick bra alltså. Det gick bra. Jävlar. Bra jobbat. Jag vet att jag tog upp den där vakon istället för den jävla AVP. Ja, det hade varit M4, det hade varit Death by M4. Nej, men jag kan droppa. Spikande, jag är bakom honom. Pusha mig. Snabb. Nu har AWP också, det är inte bra. Vad gör han? Det var en present eller? Nej. På stegen där då. Wow, det där är tilt alltså. Han har ett eagles. Gammal. Gäm dig. Well played. Men hur många skott har han? Vad händer med mitt aim, hallå? Varför får jag HS? Jag har fått ingenting. Mitt går tvärtom, han går ju iväg. Han tyfft i.